Om vi går till Steve Lindberg så har vi fått en fråga som många har funderat på sätt eller annat. Rent teoretiskt sägs det. Hur länge står Finland emot ett anfall från Ryssland? Ja, om jag skulle ha den här vise sten som Göran pratade om här så skulle det vara betydligt lättare att besvara den här frågan. Jag menar, det beror ju på. Det beror alldeles på situationen. Om vi tänker oss ett angrepp som ett isolerat angrepp mot Finland. Där vi så att säga skulle stå ensamma på samma sätt som i vinterkriget. Så då tror jag inte vi har så särskilt stora chanser. Men det är klart det att om man ser till Rysslands rustningsnivå så att säga i vårt närområde så det här så kan vi vara lugna. Det kommer inte framvällande massor det här över östgränsen. Men däremot har ju den moderna krigföringen ändrats och ändras hela tiden. Så i så fall skulle det naturligtvis gälla det här. Framförallt Rysslands luftlandsättningsdivisioner som är mycket snabbrörliga och så vidare. Spetsnazförband som saboterar och visserligen de här datatrollen som det här saboterar våra nät och så vidare. Så jag tror att Finlands infrastruktur skulle vara det främsta det här målet för sådana här attacker. Och då sitter vi där sedan. I all synnerhet som regeringen Katainen tror jag det var också som beslöt sig för att man inte skulle satsa på det här säkerhetssystemet mellan myndigheter som man har byggt upp och satsat många miljoner på. Men att det har strukits i något sammanhang, det är också så att jag tror att vi skulle vara ganska uppsplittrade via ett sånt här angrepp. Så jag tror inte att vi skulle klara oss särskilt länge. Men sedan är ju huvudfrågan att kan vi föreställa oss, eller är det möjligt att Finland angreps ensamt, att ett isolerat angrepp? Och det tror jag inte egentligen på. För Ryssland och Putin har egentligen väldigt lite att vinna på ett sådant här isolerat angrepp. Må vara att massorna i Moskva skanderar då i samband med Krim-annekteringen att ge oss Polen, ge oss Finland. Men att det är nog bara sådant här högerpopulism så att säga i rysk tappning. Sedan är det ju fråga om vilken typ av så kallade säkerhetsgarantier vi kan räkna med och vilket stöd vi kan räkna med utifrån i ett större konfliktsammanhang. Och där blir situationen så fruktansvärt komplex så att det är så många olika variabler så det kan jag vilja inte beröra här. Det som man nu ännu kan säga att om Ryssland skulle vilja skjuta fram sina säkerhetszoner i Östersjöområdet så då är det ganska naturligt att man inte skulle i första hand gå över Finland utan man skulle besätta strategiska knutpunkter. Jag vill säga Kaliningrad har man ju redan, Gotland, Åland. Ja. I knew. Ja. Och om man sitter där så då behärskar man ganska bra Östersjöområdet. Skulle det här då ske på det här sättet som vi har sett genom små gröna män? Eller hur? Det är lite svårt med de små gröna männen för att alla talar inte åländska. Tror jag också. Det kanske inte fungerar. Men däremot givetvis det här så spetsnadsförband som landsätts och saboterar liksom de anläggningar som finns i där 20 pansarvagnarna som finns på Gotland och så vidare och sånt här, så det kan hända. Men att jag tror nog att luftlandsättningstrupperna och möjligheterna till att skapa ett luftherravälde över de här
områdena, så är det första. Men du tror inte på det här, att det ska ske? Det beror på, jag tror mer på den möjligheten än ett isolerat angrepp över Finland, eller mot Finland.